Ja, idag höll alltså Socialdemokraterna en presskonferens. Det var Stefan Löfven som pratade och Margot Wallström där de berättade nyheten att Margot Wallström kommer tillbaka till politiken och hon kommer arbeta under valrörelsen. Man lanserade också ett miljömål som man tycker är väldigt viktigt. Man ska satsa 1 miljard på ett miljövårdsprogram är tanken. Det var en del av deras valmanifest som de släppte här idag då. Med mig här i studion har jag vår valexpert Marcus Oskarsson. Välkommen hit. Tack så mycket. Spontant, vi lyssnar på det här. Vad säger du om det som har kommit fram här idag? Det stora här idag var ju att Margot Wallström visade upp sig att nu ska hon in i valkampanjen. Hon stod där tillsammans med partiordföranden Stefan Löfven. Och det här är en stark signal både till Socialdemokraternas funktionärer, alla partiarbetare som är ute och ska ut nu och valkampanja. Och de älskar Margot Wallström och nu får de en vitamininjektion. Men också en signal till svenska folket, till väljarna, att de sa ju inte rent ut vad hon egentligen skulle göra, men att hon kommer finnas med på något sätt. Och det är, tror jag, de Socialdemokraterna räknar med att de kan plocka röster på det här, till och med även från borgerliga väljare, för hon är ju väldigt populär och har ju många mätningar varit favoritkandidat till och med bli partiledare för Socialdemokraterna och alltid sagt nej. Men nu har hon tydligen ändrat sig och ska vara med i valkampanjen. Mm, och ut och turnera, som du sa, väldigt mycket då. Precis, hon ska till och med skickas ut till Oslo, sa de. Och ragga utlandsröster. Det finns ju många svenskar som bor utomlands, väldigt många i Norge naturligtvis. Och det här tycker jag indikerar att Stefan Löfven tror att det kommer kunna bli en väldigt, väldigt jämn valresultat. Och hon har, det är ju bara en månad till valet, men hon har ändå tid att åka till Norge och kampanja. Och det är ju så att om man ser på mätningarna så är det väldigt tufft för de rödgröna att nå upp till 50%. De kommer, som det ser ut nu, bli större än det blå laget. Men om de inte får egen majoritet, hur ska man då kunna regera med hjälp av Sverigedemokraterna? Det blir svårt, för det kan bli ett väldigt rörigt läge. Och därför inser Stefan Löfven att varje röst kan bli livsviktig på valdagen. Mm, det gäller att plocka dem från alla håll man kan. Exakt. Men du, man nämnde ju miljöfrågan här som en viktig satsning då. 1 miljard på ett miljövårdsprogram som man ska ge stöd till, ja, kommuner och landsting, men även företag, berättar de då. Vad säger du om det? Ja, precis. Och det var ju så att det var ju 50% finansiering, så att om företagen eller kommunerna finansierar hälften så får de lika mycket då ifrån staten. Det här liknar lite grann Klimp-programmet, klimatinvesteringsprogrammet från 2006, så det är lite grann en favorit i repris. Men jag tror att det viktiga här var att det handlar om klimat och miljö. Det är ju en signal dels till väljarna att vi fokuserar på klimatet, och det har alliansregeringen misslyckats med, lyfter de ju fram, att de har inte nått upp till 14 av de 16 miljömålen. Sen tror jag också det är en signal till den tilltänkta samarbetspartner, Miljöpartiet, att för oss så är miljö och klimat viktigt. Att ytterligare visa för de gröna väljarna att vi är er självklara partner här till att bilda regering. Så att det var med det. Sen själva förslaget var ju inte speciellt mycket nytt, och i och med att det var en favorit i repris, men det var den här signalen att det handlar just om klimat och miljö. Sen preciserade de i för sig här att det var havskvaliteten, det var gifter och det var klimatet. Jag tolkar det både som kanske energibesparing och utsläpp, de tre områdena som man fokuserar på i det här miljömålsprogrammet. Är det här en hjärtefråga för Margot Wallström då? Hon nämnde sitt barnbarn bland annat. Ja. Skulle du säga att det är en fråga som hon har tidigare arbetat mycket med? Absolut. För när hon har varit EU-kommissionär i två omgångar, precis efter varandra två mandatperioder. Och första mandatperioden så var hon ju miljö-EU-kommissionär. Så de här frågorna ligger henne väldigt varmt om hjärtat. Och hon nämnde ju tre personer som hon sa som att var skäl till att hon ställer upp. Och det ena det hon nämnde först var ju barnbarnet. Att redan när han blir 20 år så är hon orolig för att vår omvärld kommer vara så förgiftad och så dåligt klimat att han kommer att få problem som hon aldrig har behövt uppleva. Sen sa hon ju också att det var en 90-årig överlevare från Auschwitz. Och att man måste tänka på vad som har varit i historien för att kunna tänka rätt i framtiden. Och den tredje mannen, det var ju Stefan Löfven själv. Och det var ganska kul, för hon sa att nu känns det roligt igen. Hon tyckte inte det var kul under Göran Persson uppenbarligen, och inte heller under Juholt och så vidare. Mm. Vi ska prata mer om Margot Wallström och hennes popularitet och så vidare. Men först vill jag bara fråga, man berörde ju den här ministerposten lite lätt ändå. Ja. Man ville, ja, nu bestämde man att man delar inte ut några ministerposter så här innan valet, sa ju Stefan Löfven. Men vad säger du att man berörde det lite lätt så där? Ja, det var ju den frågan alla undrade precis när presskonferensen drog igång där. Kommer du att bli vår nästa utrikesminister? Och jag tror Stefan Löfven
skulle gärna vilja säga ja, hon är min kandidat, men han vågar inte det. Dels så skulle då kanske miljöpartisterna, kanske till och med Vänsterpartiet, bli sura och tycka här går han och delar ut ministerposten, men tänk om Miljöpartiet får 15%, då kanske vi vill ha både utrikesministerposten och finansministerposten, så han vågar inte reta upp dem. Och framförallt så är ju Stefan Löfven en sån här person som precis som Hedlund förr i tiden i Centerpartiet resonerat att vi säljer inte skinnet förrän björnen är skjuten. Och björnen är ju inte skjuten ännu. Skulle han gå ut och dela ut en ministerpost, då skulle vi få höra det direkt från Moderaterna att Socialdemokraterna tror att det här loppet redan är vunnet. Och i de två senaste mätningarna jag har sett så ökar ju nu Moderaterna. Alliansen tar in på försprånget. Och det nämnde ju också Margot Wallström här att det här är inte över än. Mm. Så att det var nog vist av Löfven att inte utdela den här ministerposten. Men vad säger du om att man nu presenterar Margot Wallström igen då? Hur populär är hon bland svenskarna? Hon har i alla fall tidigare varit väldigt, väldigt populär. Nu har hon ju inte varit här på några år. Efter EU-jobbet så var det då FN-jobbet. Så hon är ju en av de absolut mest meriterade svenskarna i utrikespolitik. Det är nog bara Jan Eliasson och Carl Bildt som kan mäta sig med Margot idag i Sverige. Men det är väldigt många, kanske inte förstagångsväljarna, men i stort alla andra känner ju till Margot Wallström väldigt väl. Så jag tror att hon är väldigt populär. Och när hon syns tillsammans med Stefan Löfven, då kommer många att tänka också på Ingvar Carlsson. För då syntes Margot en hel del. Ingvar Carlsson var väldigt populär statsminister, även hos en del borgerliga väljare. Så jag tror hela grejen här idag är att nu kommer vi att se Margot. Hon skulle ut på turné, sa Stefan Löfven. Hon skulle upp till Norrland ganska omgående här till helgen. Då kommer vi se Margot utan campaign trail. Och det här var lite amerikanskt också. Att presidentkandidaten presenterar tilltänkta ministerkandidat. Och nu ska de ut och kampanja för mig här runt om i landet. Jag tror det är ett väldigt smart drag här av Socialdemokraterna. Vad skulle du säga då inom partiet? Hur populär är Margot Wallström inom Socialdemokraterna? Jag tror att bland en del funktionärer så kanske det finns en del tvekan att hon har inte varit med på ganska länge. De tog ju upp här, Stefan Löfven blev nästan irriterad. De började prata om postkodlotteriet och hon har jobbat lite inom bankvärlden. Det var jättelänge sedan och man började prata om att hon har någon slags EU-pension och tjänar mycket med pengar. Det finns en del sådana där rykten, speciellt i vänsterfalangen inom Socialdemokraterna. Det slog ju Margot Wallström och Stefan Löfven tillbaka mot här och jag tror att de argumenten tror jag inte alls biter på väljarkåren. För att jag tror att Margot är väldigt, väldigt populär och att försöka smutskasta Margot Wallström tror jag faktiskt kan slå tillbaka. Så jag tror inte vi kommer höra något borgerligt parti som kommer säga något negativt om Margot Wallström. De kommer nog bara låtsas som att det regnar och inte säga pip om det här skulle jag tro. Mm. Men slutligen då, hur ser mätningen ut då? Vad gäller Socialdemokraterna inför valet nu då? Ja, det är det som är det paradoxala. Det ser riktigt, riktigt dåligt ut. Socialdemokraterna ligger ju halvar kring 30-31%. Och det handlar alltså om att de kan komma att få det sämsta valstatet på över 100 år. Och då undrar man, men varför är han så pigg och glad ändå? Jo, men det är ju därför att de tre borgerliga mindre partierna, Folkpartiet, Centern och KD, ligger ju väldigt dåligt till i mätningarna. Och tack vare egentligen Sverigedemokraterna ser ut att bli tunga på vågen just nu. Och då är det röda laget klart större än allianslaget. Så att trots att Socialdemokraterna går egentligen rekorddåligt så går ju det röda laget tillsammans med FI går ju väldigt starkt. Men det här blir ju väldigt, väldigt spännande. För vi vet inte, kommer FI komma över 4%-spärren? Kanske de får 3,5% av dem, kanske snott det från det röda laget. Och Vänsterpartiet kanske inte ska vara med och leka med de andra två katterna. Så det är väldigt, väldigt oklart hur det här kommer att sluta. Därför kommer det nu bli en intensiv, väldigt intensiv kampanj tror jag. För det har varit sömnigt så här långt. Mm. Vi har inte hört så mycket ifrån kampanjen. Men nu kommer ju Stefan Fredrik Reinfeldt att sommartala här nu på lördag. Det tror jag blir ett väldigt klart startskott på kampanjen från Moderaternas sida. Ja, precis. Hur tror du att de kommer kontra nu då alliansen efter det här utspelet så att säga? Jag tror det kommer att vara många hårda attacker. Moderaterna släppte ju idag sin nya affischkampanj där det var väldigt mycket hårda attacker. Det var om försvaret och det var om RUT och RIP RUT, rest in peace, att Sverige kommer förändras ifall det röda laget vinner det här valet, försöker Moderaterna gå ut med. Och det ligger ju väldigt mycket i det, att det kommer bli en stor skillnad, sen om det är bra eller dåligt, det är ju det väljarna ska ta ställning till nu. Men många har sagt så här, hur ska jag rösta, det är ingen skillnad mellan partierna. Det kommer nu Moderaterna att vara väldigt tydliga med att det är två väldigt olika regeringsalternativ. Jag tror att vi kommer få se den tuffaste valkampanjen vi har sett i svensk historia på ja, kanske någonsin faktiskt. 1928 var det oerhört tufft. Men på de senaste 50 åren så har det blivit väldigt, väldigt tufft det här. Vad spännande. Ja. Det ser vi fram emot då, eller hur? Absolut. Ja, vad bra. Tack så mycket, valexpert alltså Marcus Oskarsson med oss här nu. Och med det tackar vi så mycket för att du har tittat på oss.